Felet är mitt, kan jag ångra mig helt? Ibland slår mig själv till marken, för att jag vill är inte nära den jag vill få, eller det jag vill att andra ska se. Hur kan man förlåta att du springer men sen kommer tillbaka? Kan du förvänta dig att det alltid kommer vara det jag saknar? Jag är över, jag är borta.